Att bygga om och till stadsbiblioteket i Helsingborg ger oss möjligheten att omdefiniera vad ett bibliotek är. Hur skapar vi framtidens bibliotek? Vad ska det innehålla? Det blir snabbt klart för oss att vi inte kan svara på dessa frågor själva. Åsa, du kan väl berätta om projektets mål? Det övergripande målet med projektet är att Helsingborgs stadsbibliotek ska bli ett av Europas mest innovativa bibliotek. Hur når vi dit, Laila? Att vara innovativt innebär för oss att vi förstår samhällets växande och ändrade behov samt att vi testar idéer och lär oss tillsammans med våra användare. Målet är att inte bara lyssna utan att faktiskt utveckla verksamheten tillsammans. I ett komplext projekt med många intressenter är det viktigt att vi är agila. Vi har också varit en liten tajt projektgrupp som har jobbat nära. Och vid behov har vi tagit in olika expertfunktioner under kortare tid. Och att ha med Laila som tjänstedesigner i projektet har verkligen varit avgörande för att vi ska lyckas i den här processen. Vi har också haft täta avstämningar mellan delprojektet som jobbar med involvering och arbetsgruppen. Och tillsammans har vi kunnat svara på frågorna. Vad behöver vi veta för att fatta rätt beslut? Och när behöver vi veta det? Och vad kan invånarna vara med och påverka? Och när kan de vara med och påverka? I involveringen och som expertfunktioner har även övrig personal varit med från biblioteket och på det sättet varit delaktiga i processen. Laila, du kan väl berätta lite mer om coronan, hur vi tacklar det och vilka metoder vi har använt. Ja, absolut. Vi började med våra nätverk såsom skolor och andra verksamheter i staden. Det var också de som på egen hand kontaktade oss. Men vi var även ute på parken och andra mötesplatser för att fånga upp ICA-besökare. Och vi samarbetade också med andra förvaltningen som hade gemensamma användare. Men när restriktionerna ökade körde vi digitala workshops eller telefonintervjuer. Åsa, kan du berätta lite mer om vad vi har lärt oss? Absolut. Insikterna som vi har nått genom dialogerna handlar om två delar. Dels förväntningarna på biblioteket som plats och dels förväntningarna på bibliotekets innehåll. Vi kan sammanfatta insikterna i fyra delar. Den första handlar om invånarnas mötesplats. Den andra om en plats för information och kunskap. Och den tredje om en plats för demokrati och delaktighet. Och slutligen den fjärde som handlar om hållbarhet och delade resurser. Insikterna är en del av grunden för den arkitekttävling som är planerad att gå ut för ombyggnaden och utbyggnaden av stadsbiblioteket under hösten 2021. Några av våra lärdomar så här långt är att vi ska testa saker i liten skala till att börja med. Att vi ska komma ihåg att återkoppla till alla de invånare som har engagerat sig. Och slutligen att vi ska definiera vilka viktiga intressenter som finns och engagera dem i processen. Det här arbetssättet med involvering och metoderna har spridit sig till andra projekt inom biblioteket. Metoder som design sprints och idégenereringsworkshops används av allt fler i personalen. Nu är det dags att avrunda den här filmen från Helsingborgs bibliotek och beskrivningen av hur vi jobbar med nytt stadsbibliotek. Det går självklart bra att kontakta oss om ni är nyfikna på att veta mer. Men som ett litet sista medskick så skulle jag vilja säga att tänk på att ta med er invånarna in i processen och våga ta in nya kompetenser. Mitt medskick är våga prova er fram och våga vara agila. Mitt är formulera frågorna utefter vad invånarna kan påverka.